Hallå YouTube! Kalabauer här igen med en robot som kan skjuta elektricitet i sitt eget huvud. Muspekar, dö. Oj, nej, vad hände? Ah, hjälp! Så. Så du kommer ner, Slinky. Vilket du icke gjorde. Men hallå! Vad var det där för någonting? Ska vi se här då. Du, just det, de här som är lite större. Ska vi se, försvinn, elektrifiera in och hoppa. Bra. Gick någorlunda okej i alla fall. Så då kommer den till och sen så kommer det sådana här elektrifieringsmojänger här. Bort med. Gäller att låta dem elektra och sen så hoppar man igenom sådär. Samma sak vänta här för de kan inte åka igenom den här takgrejen här. Aj, lite för tidigt. Väldigt onödigt, men jag gjorde det ändå. La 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 la. Åh, de här robotarna är roliga tycker jag. Ja, ah, schysst, det ger också energi. Alla ger mig energi just nu, det är trevligt. Alla ger mig energi, men det här stället. Nej, det här är det rätta stället förresten. Det finns ett mycket svårare. Och det här stället är inte jävla roligt heller kan jag säga. Just därför då! Aj! Tack. Så där. Då hämtar vi våran trotjänare Rush Coil. Hallå på dig. Nästan full hälsa Huggy. Det är gott mos på klubban. Kanske jag byter tillbaka till PR. Pow. Slinkies. Kolla på mig gammal när så skriker han. Enkelt ställe här. Bara att vänta tills den faller ner. Oh, det var nära ögat. De där gör rätt mycket skada tror jag man. Om man ramlar ner på dem. Nu kommer det stället jag tänkte att jag var på förut. Men som jag inte var på förut. Vi till Shadowmans vapen. På nära kanten så att de här dyker upp. Jag tror att jag kan. Nej, jag kan inte framme till. Sådär. Så där och så hoppas vi att det kommer fram en till. Ja, men det gör det. Och en till. Jag tror det ska komma ännu en till innan vi... Ja, men det gjorde det också. Tackar. Så där. Och då var det klart. Ganska enkelt. Är vi redan... What? Okej, visst. Den här nivån var ju väldigt kort. Jag hade mycket problem med den här bossen så liten. Nu ska jag se hur det här går nu, det kan bli intressant. Jag tror att det här var... Ja, ganska effektivt sätt. Det gick enkelt. Det är svattmast i munnen när jag dricker Red Bull. Eller så är det Red Bullen som blöter upp munnen, det kan vara det också. Ni kan få gissa. Ja, kan vi ta det med den här laddningsskärmen igång? Jag har lite tankar, jag börjar få rätt mycket prenumeranter nu, vilket jag tycker är jävligt kul. Så att... Och visst är jag ju alltså, några som är eller vänner och inte permanenter, så det är helt okej, men det, så att jag bara... Men jag tänkte säga att jag tänkte att jag skulle möjligtvis... jag når upp till, jag vet inte om jag når upp till 75 eller 100 eller något sånt där, så tänkte jag att jag skulle göra en sån här... Brukar folk ha på sina kanaler en Q&A, frågor och svar. Ni kan få ställa frågor till Kalabahue och... Jag ska svara på dem. Får se hur jag ska göra med det sen. Hur många avsnitt eller jag ska... många permanenter jag ska ha innan jag börjar göra det. Men jag tänkte att det kan vara lite kul. Jag gillar ofta att kolla på folks sådana där avsnitt. Vilket brukar vara rätt underhållande till oftast. Jag tänkte att det kanske var kul att göra en sån själv också. Oj! Sådär. Ska inte du dö typ nu? Nej. Nu, jag dör ju om han flyger en fegel sen. De här är roliga. Åh, extra liv, tack. Nu kommer den till. Men så, det är mina tankar just nu. Jag tänkte att det... Ja, nej, jag vet nu svamlar jag bara, men hur som helst. Slinkies!
Nu kommer ett lite tröttsamt ställe här med att det är helt fel. Jo, visst fan gör det det. Den klassiska plattformsavdelningen i Megaman-spelet. Som börjar väl nu är det. Nej, det gör inte alls det. Börjar här nere då. Ah, just det! Ah, den behövde jag inte ändå, men... Här började jag. Ska vi se. Om jag kommer ihåg mönstret. Ganska bra. Den här minns jag dock inte. Ska vi se. Okej, jag tror jag förstår. Okej, för kort hopp. Ah, jag har kommit upp! Ah. Sådär. Så, hopp. Ganska... Den här är det som obehaglig. Ska vi se. Okej, jag tror jag... Okej, lite längre bort där. Ja, det räcker vägen. Är det den här som är så jävla tröttsam då? Nej, det gick rätt bra faktiskt. Jag blev tyst där på grund av min koncentration fick dras upp rätt högt, men... Jag är rätt nöjd med hur det gick. Ah! Hjälp! Det hade jag glömt bort att du var så tröttsam. Vi kan väl plåga lite grann med... Aj! Wow, det där var jävligt nära att jag ramlade ner, kan jag säga. Yay, en till sån här! Kan jag få ett extra liv till kanske innan? Aj! Aj! Ja, den där vill jag ha. Jag kommer absolut inte ihåg hur effektiv Sparkmans vapen är. Men vi ska väl se. Jag tror i alla fall det är Sparkman. Jag tänker att det har gått fel nu. Nej, det har varit intressant. Magnetman tror jag är ganska enkelt mönster. Ja, just det, den jävla magnetmängen du kör där. Men, hallå. Men, hallå, allvarligt, magnetmannen. Tack. Jag håller på att gå åt helvete där. Hur som helst. Det var ju skönt att jag gick vägen då. Jag hoppas att jag sätter lite bubblorna sen. Nu absorberar bubblorna! Och så får vi magnetmissiler. Super! Då fortsätter vi. Det är Mega Man imorgon. Tack för att ni tittade. Där var Kalabu med Let's Play Mega Man 3!